Ja, det var jättebra. Toppen ställe. Ja, det kan jag göra. Ja. Men då får vi ta fläskan. Nej, det får vi inte göra. Nej, inte den. Nej, den är så bra. Ja, men jag kan få att ni kockar vatten och lukter. Det är ändå hårt. Menar jag. Sommar du innan, Alex? Ja. Ja, för jag ser det blir större och större. Det är så mycket större för det. Den linsen där. Sånt här. Vi graderar ställena mellan 1 och 10. Och det här får nästan 12. Nej, här är det ju ingen pool. Nej, ingen pool. Då får vi gå ner till... Fem. Nej, 10 får du utan tvekan. Ja, det får du. 10 med spets. Ja. Nej, 9,5. Jag är alldeles utanför Linda och det här. Jo, jag har hungrig. Alldeles utanför Bulli på dig. Du knöt så käckligt. Den är så knöt som också har nästan rätt upp. Just knöt så väl att det var det. Så lossade jag mig inte så fort så. När ska Nummer 55, einer CD, Sie zu Hause, in der ersten Reihe. Heute Abend ist die dabei, spielt zusammen mit dem Zuschauer Hermann Pizina. Ja, komm nu. Komm. Du har inte behövt stå och vänta på dig. Hämta min jacka i bilen bara. Ja, får du göra.